Ja, idag var egentligen meningen att jag skulle åka hit till Rosenkällasjön och leta efter åkergroda. Nu startar några kanadagäss precis här bakom mig. Jag vet inte om ni kan höra dem, förmodligen kan ni göra det. Åkergroda var det som jag skulle fotografera och jag har gått här till mina favoritställen, men det känns som det inte riktigt har kommit igång än. De här dagarna som har varit har ju varit väldigt varma, så jag tänkte nu måste det ändå sippra av vårkänslor i åkergrodan, men det gör det inte ännu. En kommentar som jag får väldigt ofta, det är att jag är väldigt lyckligt lottad som arbetar professionellt som naturfotograf. Och jag håller med givetvis, det är ett underbart och helt fantastiskt jobb. Jag skulle inte kunna byta det mot någonting i världen. Många tror också kanske att det handlar om att resa, uppleva, fotografera, handleda och ha en väldigt bra tid. Framförallt när man är iväg på fotoresor och workshops. Jag håller med. Det är ett fantastiskt arbete att kunna få möjligheten att åka och se världen, fotografera världen och handleda er i er vilja att bli bättre naturfotografer. Vad man dock inte alltid ser, det är det här ofantliga jobbet som ligger bakom allt det här. Jag kom ju inte direkt som naturfotograf, utan allting handlade om när jag gick in i väggen, när jag jobbade som IT-tekniker på ett större företag här i Linköping. Och då menar jag riktigt gick in i väggen. Det här att man inte orkar göra i princip någonting och bli sjukskriven. Då tog jag det här beslutet att starta som naturfotograf. Där jag arbetade, det var ju 8 timmar på mitt vanliga jobb. Och sen var det ju full tid tills jag gick och la mig. Sent in på nätterna satt jag och jobbade med naturfotograferingen. Exempelvis bildbehandling, men också marknadsföring och andra saker som jag idag gör på fulltid också. Plus att jag givetvis ville ägna tid med familjen, så ni förstår, det här gick ju inte ihop. Men idag så lägger jag ju ofantligt mycket tid på just naturfotograferingen och min familj. Och jag känner att det är helt rätt val också att göra det. Det man ofta inte ser, det är att det ligger väldigt mycket timmar bakom en sån här arrangerad fotoresa exempelvis, eller en workshop, eller marknadsföring, eller hur man ska synas som naturfotograf, hur man skapar en image som naturfotograf. Och det här är tid som kanske inte alla ser. Dygnet runt tänker jag på naturfotografering. Från att jag går och lägger mig till att jag vaknar upp på morgonen. Och det är det här, att jag verkligen jobbar med naturfotografin kontinuerligt, hela tiden, varje dag, i princip hela mitt liv ägnas åt naturfotografering och familj. Det är tid som man inte ser som ligger bakom att man på ett sätt har lyckats att kunna försörja sig som professionell naturfotograf. Och det här glömmer många bort. Jag tror att alla kan göra det här, men man måste verkligen ha viljan. Två stycken, jag ska inte säga att det är bortförklaringar, men två stycken argument som många använder när de kanske inte kommer iväg och fotograferar, de åker inte på den här fotoresan de vill åka på, eller de går inte den här workshopen för att bli bättre naturfotografer. De två största anledningarna, det är att man inte har tid och det är att man inte har råd. Jag kan nästan säga att det här är den största skillnaden mellan att vara en professionell naturfotograf och att fortsätta vara en amatörfotograf. Det handlar om att man finner sin tid. Oavsett hur hårt schema man än har, så finner man tid till naturfotograferingen om man verkligen vill. Detsamma gäller pengar och ekonomi. Jag vet det kan vara svårt med ekonomi. Om det är någon som vet det, så vet jag det. Det är inte så här att jag är direkt rik som naturfotograf, utan jag får det att gå ihop. Så vilja, vilja, vilja. Tålamod, tålamod, tålamod. Tid, tid, tid. Det är faktiskt det som det handlar om.